Det var en liten kaxig dam här som kommer. Hur gammal är du då? 10. Och du tänker göra vad? Sjunga. Kör hårt. Tack. I believe the children are our future. Teach them well and let them be the way. Show them all the beauty they possess inside. Give them a sense of pride to make it easier. Let the children's laughter remind us how we used to be. I decided long ago never to work in anyone's shadows. If I fail, if I succeed, säger du. Du har ätit länge, förstår jag. Ja, så jag börjar prata. Jaha, jag förstår det. Jag tror att vi kan bli någonting en dag. Du vet vad jag har för telefonnummer? Jag kommer i alla fall rösta dig vidare här i det här programmet. Det här är helt, helt magiskt, helt fantastiskt. Jag är nästan mållös. Det enda, om jag nu ska vara kritisk på något sätt, är att det blir väldigt mycket. Den här låten är ju väldigt gapig. Så var inte rädd för att ta ner det och bara stråla. För du är sjukt söt. Du är helt fantastiskt söt. Och skulle kunna ta säkert vilken låt som helst. Och jag kan väl bara så där efteråt slinka in och be om en autograf. Tack! Det är nog fysiskt omöjligt egentligen att få plats med så mycket röst i en sån liten kropp. Fantastiskt. Och det skulle vara så lätt att bara skicka vidare dig för att du är så söt och gullig ung. Men du är riktigt grym på det du gör. Grattis, vi är vidare i Talang. Tack så jättemycket! Jag är alldeles varm och glad. Det är jättekul. Jag är jätteglad. Det går inte att beskriva hur det känns.